kommer inte så långt om man bara gör ingenting. Nej. Hej! Gud, äntligen! Äntligen! Wow! Ja, man kommer inte så långt om man bara gör ingenting. Nej, men jag skulle vilja. Men alltså man måste också vara beredd att satsa. Ja, det är och, det. Och fokusera. Och exakt. Fokusera, man måste kunna vara lite, det här tråkiga ordet disciplin. Men man måste ha en jäkla disciplin under en period. Mm. Ja, för annars liksom, kommer det inte igång. Nej. Och när det väl är igång, då fungerar själva livet. Vad man nu än gör, för du har gjort många andra liv inom husbilslivet. Ja, ingenting är gratis, utan allt det här är ju ändå, det är en ekonomisk livstransaktion. Alltså man har bestämt sig för en livsstil. Och den går inte bara att göra, utan man måste fatta beslut. Men det som är så häftigt när man blir sån här husboende till vägs, att man måste välja sin tid, sin njutning. Man måste ta sig själv på allvar. Ja. Och sin vilja. Jag menar, det är verkligen så här att vi bor på en planet och nästan alla människor, eller till och med alla faktiskt, är väldigt snälla. Sen så finns det en del galna som flippar emellanåt. Ja. Men i det stora hela så blir det liksom en sån här kopplande flimmerhårs, en sån här, alltså en sorts väv av snällhet. Ja. Och alla vill en ganska så väl. Ja, det är den erfarenhet jag har i varje fall när man är ute på vägarna. Vi är lite lika i det där, att vi tänker en sak. Vi kokar soppa på en spik. Ja, så blir det en gala middag. Ja, så blir det en gala middag. Man bara gör en sak. Man lägger en... Så att, min bror säger till mig alltid så här att han är företagare. Ja. Och han har alltid bara gjort saker. Det är ingen idé att sitta och tänka och fila på ett café en hel sommar och måla om det och grejer. Bara köra igång med en barnvagn med mackor på liksom. Man bara startar. Och om man sätter ena foten framför den andra, framför nästa. Och slutar vara offer i sitt eget liv. Man bara, okej, jag hoppas det gick inte så bra. Så nästa. Istället för att det gick inte, det gick aldrig gå. Jag hade min business i Chile, gick åt helvete. Jag förlorade allt. Jag förlorade det. Precis rubb och stubb. Jag slutade med att jag eldade ved på ibland för att kunna värma mat. Alltså jag förlorade verkligen. Hämtade du ved i skogen? Nej, jag hade en trädgård. Alltså det var bara, det var en liten extrem situation. Men det var till och med en gång som jag inte hade gas liksom. Ja. Förlorade allt. Jag hade sålt en lägenhet. Alltså det var väldigt mycket som jag förlorade. Men jag byggde upp allt igen. Alltså jag tror att det är väldigt vanligt bland entreprenörer överhuvudtaget. Om man kollar på nästan alla företagare, så är det människor som vågar satsa kött och blod. Ja. Liv och tid, allt man har liksom. Och då går det väldigt mycket upp och ner. Men om man inte gör det här så händer det aldrig någonting. Utan inte man gräva ner sig i det där. Så kallade miss. För man lär sig verkligen det här uttrycket som man säger, att man lär sig av sina misstag, man lär sig av det dåliga. Men det är sant. Ja, och kanske man kanske också lär sig att inte det görs, alltså man faller lite bättre hela tiden. Ja, för man vet att man kan resa sig igen. Ja, och också att sikta mot någonting innebär att man kanske missar. Ja. Annars, om man är rädd för att missa, då ska man inte göra någonting. Nej. Utan det här handlar ju om liksom att, och det, om man bara tittar på fotbollsspelare eller elitidrottsmän, det som folk är väldigt vana vid, då är det ju muskelbristningar och aj och knät och då är det inte så här: åh, fotbollsspelaren är utbränd, eller oj, han gick i personlig konkurs, utan, eller oj, vad hemskt det blev, utan det är en skada som ingår i framgången. Ja. Och det är ju så med våra liv också, att man blir heter det, krockskadad, lite tillknycklad. Ja. Så vi är lite buckliga och snygga. Ja. Ja, men så är det ju. Jag menar, livet är ju inte bara en rak lina liksom. Det är, och det, jag tror absolut, eller jag vet att när man vågar bara och misslyckas så lär man sig. Jag tänker så här, om det hade gått bra för mig denna gången när jag startade upp min fotostudio var det i Chile. Vad hade det varit av mitt liv då? Allting bara hade gått bra. Men det gick åt helvete. Och gud vilken resa det har tagit mig ut på. Det är därför jag idag lever det här livet. Annars kanske jag hade suttit och varit tjock och nöjd på, eller kanske inte så nöjd i kilen och liksom inte gjort alla saker som jag trots allt har gjort i mitt liv. Det var tack vare ett misslyckande kan man säga. Mm.
gud, äntligen. Ja, äntligen. Wow. Hey.